Eu, Cristina, e dá-se que isso aí era em até para o vídeo, só não tinha que ser. Nem cabe a mim não tudo. Milão, Milão. Milão Alô, alô. Como se você não tem? Ah, é. Bonjour. Ja, die is er al overvallen. Pak dan in de dichter. Ik weet een goede die nog moet over. We staan op pauze. Deze. Achteruit, achteruit, achteruit. Oké, staan we kunnen schelpen. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour, kom maar tabak. Bonjour, bonjour, bonjour. Kolla. Ja. Nou, ik moet buiten, als hij speelt moet ik babbelen. En als ik nee, ik speel met hij. Ja, yeah, love it nice. Oké. Okay. Ja. Oké, zo nu zes. Ik heb mijn klader. Oké, jag skulle leta efter snygga kläder. Ah. Men jag vill ha på mig sån här. Nej alltså. Ah, fan. Alla de här man får fri. Nej, jag vill inte byta kläder. Så. Vadå? Ja. Nej, jag vill inte lyssna på något. Och så går vi här som ni har sett alla kläder. Vi går och ser på maskerna. Vi ska gå och se på maskerna. Kan få dem fri. Tjena. Hej och tjena. Då ska vi visa en liten video. När vi tittar. Här så ni ser alla masker. Och här ska vi visa alla kläder. Vart är alla masker? Yes. Alla kom. Man kan få såna här, de är så läskiga.
I am Santa here. Musical post sent. So son is here. Sahara. Jag går ut nu och här som ni ser så blinkar mina kläder. Här som ni ser man kan kasta snöboll, man kan döda någon med snöboll. Vänta, jag kastar bara headshot. Jag ska gå och döda henne med snöbollar. Hon får alltid, ska alltid kasta. Hur fucking dör man av snöboll? Snöboll gör typ ingenting. Jag tog hennes pengar, $27 bara. Ja, så ni ser, ska man kasta snöbollar? Jag gillar att kasta, jag spelar i dem. Kompis, jag sa förut att han inte spelar för att han spelar mina andra kompisar. Men ni kan spela med han imorgon. Så att som ni ser det här blir snö och imorgon är det, kommer det något nytt så att ni kan se på line. Okej. Så tack för att ni tittade på videon. Ha en bra.